Nilsson på nickförsöket ifrån Isvensson. Hammarbys bästa chans i matchen. En kalasräddning ifrån Litov Nilsson. Och den där bollen ifrån Torstein Bö är ju delikat. Och där ska det. Bara 1-0 Hammarby. Den är inte ens rakt på Mitov. Han sträcker. Lägger fram den där fint. Och vilken räddning ifrån Mitov Nilsson. På nickförsöket ifrån Isvensson. Hammarbys bästa chans i matchen. En kalasräddning ifrån Mitov Nilsson. Och den där bollen ifrån Torstein Bö är ju delikat. Och där ska det. Bara 1-0 Hammarby. Den är inte ens rakt på Mitov. Han sträcker.